Vår styrka på Palma är väl att vi har otroligt mycket nöjda kunder. Och det jobbar vi hårt för. Palma är ett otroligt bra byggföretag. Funnits i 13-14 år. Vi får ju ganska ofta förfrågningar från gamla kunder som vill ha båtrumsdokument som de har slarvat bort eller som någon gammal e-mail som har försvunnit och så vidare. Men Bovra finns ju allting färdigt och klart. Nej, men när vi är klara med projektet så skickar vi alla våra båtrumsintyg och så vidare. Eller alla intyg som kunden ska ha. Det kan vara en CS-kulör, det kan vara vilket kök, ja. Så skickar vi det till fastighetskontot. Det känns otroligt seriöst. Det är precis som det ska vara. Vi lämnar ifrån oss all vår dokumentation och så vidare. Och det finns på ett samma ställe. Vilket är svårt att förstå att det inte har funnits tidigare.